Nu ska vi beställa lite glass från McDonalds, Donken. Jag vet inte vad det heter. Det här blev... hur ser man? Jag blev tagen i sängen. Tagen på sängen. Jag vet inte vad glassen heter, men det är någon sån här Dime-smak. Dime Deluxe kanske den heter. Nu ska vi beställa, nu är det vår tur att beställa. Så, och så, så... Hej, välkomna. Hej, hej. Jag tar två stycken sån här Deluxe Dime glass. Ja, något mer? Nej, det är bra så, tack. 58, välkomna. Ja, tack så mycket. Deluxe Dime heter den tydligen. Såg det på skylten nyss. Kostar 29 spänn. Vi ska se nu. Nu går vi framåt. Nu ska det betalas. Ja, det hade varit roligt om någon såg glassmaskinen för oss. Tack så mycket. Det är coolt. Precis som en drive ska vara. Min assistent har tagit över glassen. Stäng av bilen, av med bältet, så vi känner oss lite bekväma. Ja. Här har jag glassen. Så här ser den ut. Lite snålt med kolasås tycker jag. Jag gillar det. Det är såsen som gör glassen tycker jag. Och ja, själva glassen såklart. Men... Så. Så här kan man hålla i glassen. Då tar man locket uppifrån. Och lägger den här under. Bling! Den blir superfin. Vi har en liten plastsked. Inte miljövänligt. Vi tar lite grädde också här på. Då har vi hela Diamond, kolasås, lite glass och grädde. Så får vi en rejäl blandning här. Mm. När man, när man smakar på grädden först. Den smakar så, den är så fluffig. Så den bara smälter bort på 0 sekunder. Så den bara försvinner. Men då kommer till den här huvudsmaken. Med såsen och daimbitarna. Då är den väldigt, eller den första skeden jag fick i alla fall. Den var väldigt rik med daimbitar. Så man fick direkt den här daimsmaken. Eller kolaknäck eller vad man ska säga. Men det är den där daimbitarna. Den var riktigt god faktiskt. Nu ska jag mumsa i mig den här. Vi återkommer snart. Yes, nu har jag käkat klart glassen. Den var riktigt god faktiskt. Men ska jag vara ärlig så kunde de skippa grädden. För den var som typ en sockervadd nästan. Du tar in den och den smälter bort. Fast utan socker. Den gav ingen smak alls. Men nu har jag käkat upp glassen, så gott folk, så här är det. Jag kommer tillbaka till YouTube nu. Jag hade tagit lite uppehåll, men varje söndag ska det komma en ny klipp igen. Glöm inte att du kan önska olika videos som du vill att jag ska testa. Eller ja, prova något nytt bara. Kom med förslag, idéer. Du kan komma på YouTube-kommentaren. Funkar det inte, skriv på Instagram. Jag heter OJExperimenting där också. Så som jag heter på min YouTube-kanal. Vi ses, ta hand om er.